allesammans och välkomna till gymmet. Jag tänkte att jag ska introducera er för vår PT, mina Emmas PT. God morgon. God morgon. Är det bra? Mycket bra. Jag ska värma upp lite först bara. God morgon Emma. God morgon. Emma håller på att ska köpa handskar. Ja, okej. God morgon Conrad. God morgon. Alltså jag känner verkligen att jag behöver, för att när man håller på med skivstänger och sånt, alltså man blir så röd i handen. Ja, jag fick jätteont. Och så här och blir helt hård. Ja, exakt. Ja. Här har vi Petra. Yes! Jättebra PT. Alltså, vi har så kul varje gång. Vi pratar om det. Ja. En timme går så fort. Och det är när Therese som sa så här, bara, pratade med personlig tränaren efter, bara, det är så kul det här. Så jag bara... Men alltså bara, jag har svårt att tycka att det är kul när jag gör så ont. Vad gjorde vi nu? Knäböj och utfall. Ja, ah, så är det därför jag är anfad. Och vad ska vi hitta på nu då? Ja, men det blir ett varv till. Åh oh, nej, okej, okay, så kör vi. Sista. RIP. Jag är i så dålig form. Men det är kul. Herregud, den där timmen går superfort. Och så tänker jag att det är ganska kul att jag... Eller kul och kul, men jag är ju i jättedålig form. Jag har aldrig tränat regelbundet. Jag hade ett gymkort 2012. Så då kanske jag gick dit 10 gånger. Eftersom att jag börjar på noll så lär jag ju se resultat utav träningen. Känna mig starkare och bli mer uthållig och kunna lyfta tyngre och allt sånt där. Så det är ju spännande. Idag så ska jag filma en video. Den har ni redan sett. Det är när jag ska testa den här locktången från Dyson. Jag vet inte vad det här var. Och för att filma den video behöver jag ha fuktigt hår. Så att jag tänkte att jag hoppar in i duschen, tvättar håret och kanske slänger på lite smink. Sen ska jag filma. Och de här två små gullungarna har varit helt ensamma i 45 minuter idag. Vilket är rekord. Det verkar ha gått bra. De är lugna. Ingenting är trasigt. De ser ut att må bra. Nu är det filmtime. Yes, yes, yes. Tacka, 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 tacka. Sitt. Varsågod. Vi är på väg till Rastgården nu, Hundrastgården. Rasmus och Ronjas favoritplats. Nej, Hagaparken är deras favoritställe, där i skogen. Men Hundgården är populär den också. Hej Frank. Oj. Ronja. Hej tjejen. Vi var ute i 2 timmar och det är bara 2-3 grader ute. Jag blev så kall för jag har bara de här tunna tightsen och en t-shirt under min jacka. Ingen halsduk, inga vantar. Usch. Men nu är jag inne igen. Vovarna är jätteglada, de hade jättekul där i hundgården. Det var så himla mycket hundar där så att jag kunde inte filma så mycket mer än det jag gjorde. Så nu ska jag käka morötter med hummus som är lite mellanmål och... svara på mejl. Klockan är 4, men jag blev så himla hungrig. Så här har vi en burrito. Alltså ni vet, de dagarna när jag tränar och dagen efter egentligen så blir jag så hungrig. Så jag kan inte vänta till middag vid 6-tiden. Nej, nej, nej. Jag måste käka nu. Så nu ska jag käka min burrito och kolla på Huda Beauty. Hej! Hej älskling! Vad gör du här? Jag är hemma nu. Varför det? Jag slutade. Redan? Jag gick tidigare. Oj! Jag gick ut för att rasta hundarna nu igen och jag fryser så mycket. Så nu har jag på mig jacka, halsduk och här under har jag fortfarande min morgonrock. Det är så kallt. Sitter det någon ekorre? Oj! Kom då familjen. Kom till, kom till. Just wanna dance, wanna simple romance, nothing more, nothing. Ser ni vad mörkt det är? Klockan är 17:59.
och det har redan blivit mörkt. Jag har precis kört hem till Charlotte som jag ska träffa nu ikväll. Jag tror vi bara ska sitta och snacka lite grann i ett par timmar och kanske fika. Och vet ni, jag tror inte att jag kommer filma så mycket hemma hos Charlotte. Kanske en liten snabbis när jag säger halloj, men inte mer än så ifall jag ska vara ärlig. För ni vet hur det är, alltså det är lite privat sådär med ens hem. Hallå. Charlotte har precis blandat en shot till mig som består av spirulina, vetegräs och citronsaft. Vad ska det här göra? Ta lite taget, ja, eller ta hela. Och satan vad surt. Ja, det ska det. Det får ju igång i alltså tarmarna och allt. Nej men gud. Alltså det är inte kommer jag hålla på mig. Det var Anders. Jag måste börja. Jag tar en kaka istället. Herregud, nu är klockan 20:09. Jag kommer härifrån Charlotte. Jag filmade ingenting där mer än när jag fick den där shotten. Jag fick en shot nämligen utav Charlotte idag. Som var vetegräs, citron och spirulina. Åh gud vad nytt det låter. Ja, verkligen, men det var ganska surt. Jag vet inte, men det är lite sådär känsligt att filma i andra personers hem. Och jag vill inte riktigt fråga, för att då är jag rädd att Charlotte ska känna sig tvingad. Jag vet inte, så det var därför jag inte filmade någonting. Men vi hade jättetrevligt, satt och snackade massa. Hon tränar mycket och går på kostschema och sånt där. Så vi pratade och bondade lite grann nu över min nya livsstil här med träningen. Oh. Vet du vad? Nej. Jag har alltid velat testa och ta en viss bild som jag såg på Instagram. Skulle du kunna sätta på dig mina tofflor? Okay. Så jag lägger mig så här och sen så har du fötterna här. Nu är ju tanken att det ska se ut som att Anders fötter och ben är mina. Det är därför han har mina tofflor. Och sen ska du lägga dig bakåt. Ronja, jag kan inte se. Det här ser så kul ut. Jag såg en bild på Instagram när någon hade gjort så här. Det såg skitcoolt. Alltså gud, du är så tung Anders, kan du inte lyfta upp kroppen? Det ser så coolt ut. Vänta, jag måste ta ett foto Anders. Vänta, stå kvar. Åh gud, ni skulle varit med i förrgår när jag körde epilator på Anders rygg. Bort med allt hår. Herregud, vad ont det gjorde. Nej, men jag gjorde på mig själv. Ja, vilken maskin. Jag gjorde på mig själv också. Här på benet. Och jag fick, alltså jag gjorde det bara på ett litet ställe. Och sen så tänkte jag inte mer på det, för sen skulle vi testa på Anders arm och vi skulle testa på din tå. Men fy, alltså det gjorde ont överallt på bröstet. Ja, på bröstet. Och sen så bara kände jag, men gud vad det kliar. Så kollade jag på det här området och så var det massa små blåsor. Mm. Eller, hur är det idag förresten? Ja, nu är det helt normalt. Ja. Men det blev som alltså, det, små blåsor. Men det blev prickade, var svullnade. Ja, typ 6 stycken som var kliade i hjärnet. Så den där epilatorn kan inte jag använda på mina ben, utan den... Den blir för min rygg. Ja. Mm. Åh, vad en fin räv. Men gud, kolla Rasmus frisyr. Vad har hänt? Rasmus har ju så himla lång päls. Och han har lång päls som växer här, som skymmer hans sikt lite grann. Så här brukar vi klippa håret. Det är de här två små hårtestarna som vi brukar klippa av. För att de kan också lägga sig in mot ögat. Jag tror att de börjar bli trötta nu. Klockan är lite mycket för dem. Time to say goodbye. Men innan vi säger hej då för idag så tänkte jag svara på en dagens fråga som idag är från Agnes Restrup som konsekvent ställt samma fråga dag efter dag efter dag. Och hon undrar, hur kan alla företagen som skickar pressutskick veta var du bor? Och det fungerar så att det finns PR-byråer som jobbar med flera stycken olika sminkföretag. Så en PR-byrå kan till exempel jobba med 20 stycken olika sminkmärken. Och så skickar samma PR... Så det krävs liksom bara att en PR-byrå har min adress och sen så kan de skicka från massor med olika företag. Så det är inte så att det finns 100 företag som känner till min adress, utan det kanske är 5 stycken PR-byråer. Men de 5 PR-byråerna jobbar
alla med 20-30 kunder var. Jag hoppas att ni har haft en fin dag idag. Jag har haft en jättebra dag. Den har varit väldigt lugn, skön. Spenderat mycket tid med hundarna, träffat kompis. Var på gymmet, hur grymt inte det? Fick träffa Emma och Petra. Hon är jättetrevlig och härlig. Så jag har verkligen haft en riktigt, riktigt bra dag. Och åt en god burrito också. Oj, oj, oj. Vi ses igen på tisdag. Sköt om er tills dess.